Skådespelaren Mattias Varela har blivit pappa. På sin egen Instagram har Snabba cash gått ut med en bild på sig själv och den nyfödda. Just Instagram tycks vara Varelas favoritval av kommunikationskanal. Det var även där Han lade upp en bild på ultraljudet som tidigare i år bekräftade att ett tillskott till familjen var på väg. Skådespelaren som slog igenom för den breda massan i filmen Snabba Cash kanske kan ta med den nyfödda på bio i februari, då hans Hollywoodfilm Point Break har premiär.